Sen så fick vi en fråga av föreningen Jiddisch kultur i Göteborg om att tonsätta en dikt av en av de här poeterna som heter Rachel Kohn. För de skulle göra ett föredrag om henne, för att hon har en speciell historia. Hon bodde i Sverige några år innan, efter kriget, innan hon åkte vidare till Kanada. Välkommen till Poetpodden. Jag heter Irene Svensson-Reisman och jag är poet.